Ja, nu är det dags igen då. Och ni som har sett förra filmen då, ni kommer ihåg kanske att vi får prata om att vi skulle göra en film om den här Michigan som står här. Det är alltså en Michigan 175B som har stått där i cirka 30 år och inväxt där i skogen. Och det är ju en hel del förberedelser när man ska få ut någonting. Särskilt någon i den här storleken. Den här Michigan väger ju ungefär 30 ton och har ju som sagt stått där i många år. Så det är ju en hel del förberedelser och vi måste ju försöka först och främst ta bort sly och buska och det så vi tar oss fram till själva maskin så vi kan börja och greja liksom med den då. Nu ska vi försöka se om han överhuvudtaget går runt nu då i motorn här och ja, se om vi kan få något liv in här på något vis. Och då ser vi här att han har ju fastnat lite grann, han har ju stått så länge så vi ska försöka först och främst få lös motorn då. Har vi tur så kanske han släpper om man bara sätter spett på vevaxeln och prova och bänna lite grann. Ja, så det var ju inget större problem. Han hade bara fastnat lite grann så det var ju räckte ju att bryta lite grann. Men nu ska vi sätta i batterier då och se om vi kan få han att gå runt även på startmotorn då. Nu ska vi tänka till här. Stoppen ligger i han. Vi måste sätta ström på den här. Stoppen här ligger i han. Här måste vi sätta ström på. Nu ska vi ha haft den jävla trippan. Kanske räcker den här. Om man tar den och blir filterhård. Jag ska klippa lite. Har du lång klippan här? Nej, jag tror att han ligger där. Det var ju den jävla... Det är ju ingen ampere som är ena på den här. Nej, det är fan. Men som sagt, Cummins motorer. Nu har den större lite grann. Han har inte byggt upp på tryck. Det är så stoppen ligger. Sen vet vi inte, jag menar han har ju stått många år. Så är det. Men det här är ju alltså... Att han går runt i en ballering. Stor fördel. Och så verkar det ju som att det är stopp i bränsle här så vi ska prova att sätta hit en dunk och se om
Det är ju alltid så när man stått länge att det kan ju vara dunga och skit i botten på tanken. Och man vet ju aldrig, det kan ju vara några unga som har börjat hett i när vatten eller något skit. Så vi stoppar hit en dunk och ser om vi får allt är bra med nytt fräscht bränsle. Grappar och tjej. Ja, och för att få lite extra fart nu på den här, den är lite slö på starten här, så har vi läget hit lite starthjälp nu, så vi kablar mellan katten här och batterierna på Michigan, så vi ska få lite mer snurr också på startmotorn. Vill tända riktigt. Han börjar ju tända på någon cylinder, men jag tror fan det är mest kompressionsrök som kommer ut, så att ja, han får ju inte bränsle ändå som man ska. Ja, vi ska se om det verkar ju inte som att det är luft in. Vi provar att lufta en gång till där, men det kommer ju bränsle på en gång, så bränsle får hon ju bevisligen i alla fall, så det måste ju vara en annan klåte. Ja, han vill ju som mer och mer, men ändå inte tillräckligt. Det verkar ju som att han tänder bara på 2-3 cylindrar, så han orkar ju inte starta. Så nu ska vi se om vi ska lyfta på ventilkåporna och kolla, för jag tror att det sitter ju injektorer i de här, och det kan mycket väl vara så att han har fastnat, så att han helt enkelt öppnar inte, så han pumpar inte bränsle på de andra cylindrar då. Så att det verkar som att det är kanske 2, eventuellt 3 cylindrar här som han inte får något bränsle på. Misstanken stämde ju då, de rör sig ju inte, de här satans injektorer som de ska, så att det är ju åtminstone 3 stycken som sitter fast. Så vi provar här försiktigt och knackar lite med en liten hammare för att se om vi får dem att släppa. Så har vi tur nu då, så då släpp de här och då borde han ju starta direkt sen. Ja, nu har vi fått lös 5 utav 6 injektorer här, eller ja, det ser ut i alla fall som att de verkar ju funka, de rör sig ju. En går vi bet på, men det ska ju räcka ändå för att få honom att starta. Så nu ska vi fylla lite vatten innan vi gör sista startförsöket här då, och se om man går då. Thank you.
klappar ju till slutet, helt otroligt, men sant. Som ni hör här nu så går hon ju bara på fem då, för vi fick ju aldrig löst på ett injektor. Plus att den har missljud i motorn, han går ju inte riktigt som man ska. Så att vi ska prova nu och se om vi kan få lösen. Men med tanke på att han inte riktigt känns hundra i motorn så ska vi inte vålda allt för mycket, utan vi provar att se om det går på någon liv in. Men helt otroligt så verkar ju hydrauliken fungera och styrningen och allting, så ja, det är fascinerande efter 25-30 år att det fortfarande funkar. Sen när de har stått så här länge och så är ju oftast slut på luft i hjulet här, det har ju pyst ut. Problemet med de här stordäckarna är ju det att de är ju jävligt besvärliga att göra med. Och det är ju inte bara att sätta dit slangen och pumpa som man gör på en vanlig bil, utan vi måste ju försöka få det tätt då, för det är ju slanglösa däck och de är ju som sagt ganska tjocka och besvärliga att göra med, och så sitter ju som en tätningsring runt fälgen, och får man inte det att täta mot fälgen då får man inte in någon luft heller. Så vill ni inte riktigt gå för egen maskin, och det är väl dels för att ja, vi vill inte varva någon mycket nu när han inte går riktigt som man ska i motorn, och sen är det halv lite olja i växellåda, och vi vill ju inte förstöra någonting, så att han drar, men det är knappt, så vi styr på lite grann med katten här, så och så försöka försiktigt få upp den på trailern. Det viktigaste är att styrningen är skopa och hydrauliken fungerar. Så. Den som ger sig.